De är många de svenska snusarna och nu rasar kändisarna som det brukar heta. Och nu hörde jag att man skulle genomföra en drakonisk prishöjning. Det finns väl någon miljon snusare här i landet. Så det är en sån där fråga som kan fälla en regering. EU-förslaget verkar sikta på att jämna ut priserna på tobak för att stoppa cigarettsmuggling och minska konsumtionen. Och om snus räknas in i de nya reglerna kan det bli dubbelt så dyrt. Något som snusarna i Stockholm underligt nog inte verkade så upprörda över i vår helt ovetenskapliga enkät. Kommer du fortsätta snusa om priset blir dubbelt? Nej, det gör jag inte. Det lät du kaxigt tycker jag. Ja, men man måste väl gå ut hårt då. Kanske slutar. Vem vet. Men det är ju svårt. Ja, det drabbar ju inte mig, men mina snusande kompisar kommer nog bli väldigt griniga, så det kommer väl indirekt drabba mig så sätt. Men jag tycker faktiskt det är en rätt bra idé, för att det inte är bra med nikotin i allmänt. Och när de gör sådana smaksatta som jag har, så är det enklare att fastna i det. De finska turisterna som bunkrade snus var lite mer hardcore i sin kritik. I don't like that. It's shit. What will you do? Will you stop using or will you buy a lot to... I buy a lot. I will pay the double price. Are you sure? Yes. Why? Because I like snus and I don't want to stop. Det är bara Sverige som får tillverka och sälja snus i EU. För mig så tog det här vara en ganska enkel lösning. Sverige ska bestämma över det svenska snuset. Punkt. Och här är staten och kapitalet rörande eniga. Självklart kommer regeringen att stå upp för det svenska snuset. Vi har inte sett hela förslaget från kommissionen än. Men det här verkar helt orimligt och Sverige kommer självklart att gå emot de här höjningarna. För en gång skulle jag då är enig med regeringen i deras strävan. Jag hoppas de får framgång med den. Med dem. Och sedan så kommer jag naturligtvis lägga på mig ett lag. Hur stort lager behöver du? Ja, det vill jag inte gå in på faktiskt.